tillbaka, hangar. Redo att tävla? På era platser. Gå! Hej Elin, heja! Snyggt där! Lillen, vart tog du vägen? Inget dåligt första försök, lilla Praja. Men Lillen, vad roligt att du fått en lekkamrat. Han verkar verkligen gilla dig. Håll honom sällskap, han verkar ensam. Middagen är serverad. Extra mycket till atleterna.